Doktor Anders Wall, mina damer och herrar, bästa valumnikollegor. För ett år sedan var en trasig mjukglassmaskin kanske det värsta som kunde tänkas hända mitt företag. Företaget hade under många år sålt glass på några av Ålands mest attraktiva platser. Affärsmodellen fungerade utmärkt och jag och min kompanjon hade dessutom lyckats samla på oss ett antal lägenheter under åren. Parallellt med detta hade jag bedrivit studier vid Svenska Handelshögskolan i Helsingfors. Och där inriktade jag mig på handelsrätt och redovisning. Enligt mina planer så skulle år 2020 främst ägnas åt ett utbytesperiod i Schweiz. År 2020 blev däremot året då jag gick från att vara en studerande glaskung till att vara en etablerad grossist och fastighetsutvecklare på Åland. För många företagare var fjolåret en ren katastrof. För mig var det annorlunda. För mig var förra året mitt första verksamhetsår och jag hade ingenting att jämföra med. Jag kommer aldrig att glömma dagen då jag och min kompanjon undertecknade köpebreven till vår största fastighetsinvestering någonsin. Vi hade jobbat under flera år med att få affären till skott och allting var lineat för en bra affär. Då skedde coronakrisen och det här köpebrevet skulle undertecknas 12 mars 2020. Jag minns att jag tittade ner på min mobil där det stod Stockholmsbörsen faller 11,3%. Likaså kommer jag alltid att minnas mitt första försäljningssamtal när vi hade övertagit den nya glasagenturen. Hej, det är Simon från Ingman glass här. Är ni intresserade av några glasar. Kunden svarade hastigt. Simon, jag har ungefär 100 000 saker som är viktigare än att prata med dig just nu Hålla på. Att under modern tids värsta pandemi expandera kraftigt och växa har varit otroligt tufft. Men genom att varje dag kämpa och försöka lösa de små målen men samtidigt fokusera på de stora problemen så har vi lyckats ta oss igenom det här året. Förutsättningarna har varit katastrof. Det har varit stängda gränser och undantagstillstånd. Jag är övertygad om att entreprenörer och företagare är de personer som kommer att ta sig an de stora utmaningarna i vårt samhälle. Företagare och entreprenörer är de personer som är snabbast på att ställa om när förutsättningarna ändrar. 2020 var året när allting ändrades. Att jobba med mitt företag Crestum AB i kombination med mina studier på Hanken har varit den absolut bästa utbildningen man kan tänka sig. Att ständigt kunna koppla teorin som man lär sig på Hanken till det praktiska arbetet har varit en mycket bra kombination. Avslutningsvis så vill jag rikta ett stort tack till min familj. Det är tack vare den goda uppfostran som jag har fått som jag står här idag och mottar detta fina stipendium. Jag vill också rikta ett stort tack till min kompanjon Lukas Matsson, som har en otrolig förmåga att tänka ett varv extra när det blåser som allra mest. Jag vill även rikta ett stort tack till Anders Wiklöv för att han hjälpte mig att genomföra den här ceremonin och för det stöd som han gett under det här året. Men framförallt så vill jag rikta ett stort tack till Anders Wall och hela stiftelsen. Det här generösa stipendiumet som jag har fått gjorde att coronaåret blev genomlidbart. Stort tack och jag vill önska Anders Wall en angenäm